första fem. En spelare som jag har växt in i det här villagänget som kändes för lite försången men har kommit in i det mer och mer. Och där sitter 1-0 för hemmalaget. Bakom mycket folk. För här dyker ju då ett läge upp för hemmalaget istället. Och det är ju raka vägen in. Och 2-0 för Villa Lidköping. Spelarna att de är med på spelvändningen här igen då. Karlsson lägger en jättefin till Joel Broberg som gör 3-0. Och assisten kom från nummer 6, Martin Karlsson. Tiden för mål 2, 34-41. Kommer läget för Sandviken och det är reducerat. Ja, det känns rättvist någonstans. Kristoffer Edlund drar iväg. Och får passningen också. Kristoffer Edlund. Jag tror nästan att det var en misslyckad passning. Kristoffer Edlund med kvarten kvar. Stenhårt. Och det är, måste ju kännas uppgivet nästan på hörnen här nu. Hörna nummer 14. Jättefin hörna. Där satt den. Lukas Widman. Kanonträff. Halvlek så tycker jag svårt att bedöma Saik för att Villa har inte tillåtit Saik att spela ut utan man har kontrollerat det här. Fin passning av Berlin till Arjen Snemi som reducerar igen.